vann skottet med 14-4 i den första i Mora. Vi hoppar fram till den andra perioden och där så var det Ellen Rasmussen. Men det blev inga fler mål för Karlstad denna lördag. Istället här Ellen Rasmussen väldigt lurigt och påpassligt med en köksväg så såg till att det blev... ...14:44 in i mittperioden. Vi tar oss till den tredje och den är inte ens en minut gammal när Ellen Rasmussen... ...trampolin med där i tecken i Dinamo. Karlsson på linjen. Dinamo in mot en. Magnus Olsson. Rasmussen friläge. Ellen Rasmussen. Håller i, kommer att vinka lite grann. Där sitter den och Malmö gör 3-2 i numrat underväg. Laget i Ellen Rasmussen gör på det här sättet när hon lurar förbi och lurar ner Jennifer Grell i Sirius målet och konstaterar. Under samma utvisning, ja kolla, då får Rasmussen bollen och det här gör hon på egen hand. Vänder runt Alfredsson och sticker framåt. Runda målet och då hamnar Jessica Rolf lite ur position. Köksvägen och 2-1 Malmö som alltså gjorde dubbla mål. Fredags. Malmö besegrade Varberg på hemmaplan. Det var gästerna som skulle få den bästa starten, Rasmussen. Andrea Gamperlin, sitt första mål i svenska superligan. Hon utnyttjade den returen. Och här, Rasmussen, lagkaptenen med sitt första mål för säsongen. Och då hade det till 2-2. Rasmussen skulle även göra andra periodens andra mål. Det var 1-1 innan den första perioden var över. Vi tar oss till den andra när Ellen Rasmussen skjuter det här skottet. Från ingenting egentligen så hittar hon ju det läget som betyder 2-1 Malmö. Och... men bara skulle visa sig bli 39 sekunder gammal när vi skulle få matchens eller periodens första mål då. Då var det Ellen Rasmussen som gjorde det på egen hand den här. Så då räddade ni ju läcker när Rasmussen... Ganska soft under säsongen, 22 målet i SSL för Ekström. Och här kommer Rasmussen. Säga för Maja Ekström, 17-åringen som ju fortsätter att övertyga i sin första säsong i SSL som det är. Ett mål från Rasmussen i den här matchen. 1+3 totalt när hon gjorde redan 51 sekunder. Det är för att Björkman spelade den bollen rakt i vapet för Rasmussen som kunde vända på spelet och placera dit 1-0 bakom Cornelia Palmer. Det var också det sista målet vi tog med oss från den andra perioden. Vi tar oss till en tredje och ett nytt snabbt mål. Och ett nytt snabbt mål av Ellen Rasmussen. Ja, 3 mål i matchen då för Rasmussen som... Båda lagen hade problem med målskyttet inledningsvis. Vi väntade ganska så länge på vårt första mål. Men när det väl kom så var det storfavoriten inför matchen Malmö som gjorde det. Ellen Rasmussen.